Hej vänner, Fredrik här och en ny video. Den här videon ska handla om, och det har hört av sig folk till mig som undrar, hur gör du Fredrik när du ska koppla solcellspanelen till en regulator som ska fördela laddning till startbatteriet och bodisbatteriet? Känner ni igen den här? Den här sitter många gånger förinstallerade i husbilar. Chatt tror jag, jag vet inte om jag uttalar rätt, men det här är, här nere så har vi solpanelen in och sen har vi startbatteriet och bodisbatteriet ut. Så den här laddar ju då start- och bodisbatteriet ifrån solpanelen då. Och ska vi uppgradera det här nu då till kanske en Victron så får vi lite problem. Eftersom vi har en batteriutgång. Jag kommer visa i den här videon hur jag gör. Så häng på så kör vi. Ja, vi börjar lite lätt med att kolla lite på den här. Hur den här fungerar och hur den är kopplad till vår EBL, då, elektroblock. Den här brukar sitta nära EBL, där alla säkringar sitter. Då. Och sen fördela via EBL laddning till startbatteriet och bodisbatteriet. Då. Och den här ska vi koppla förbi helt enkelt, om vi vill uppgradera till Victrons MPPT-regulator som är intelligent och tar hand om våra batterier på ett helt annat sätt och laddar optimalt. Så att vi kollar lite på den här nu. Den här, så, ja, den är så lätt, det är en liten leksak egentligen jämfört med Victron tycker jag. Men vill vi uppgradera till Victron så ska vi koppla förbi den här. Vi kollar lite på den här, hur den är kopplad till EBL då. Ja, som ni ser, de översta två stiften här, precis som ritningen säger, är minus och plus. Minus och plus ifrån vår solpanel då. Så att de tar man ju bort då, då. Och så tänker man också på när man tar bort dem att det är spänning på ifrån solcellen. Så att försöka att isolera plus då ifrån solpanelen så att det inte blir kortis. Sen har vi här på sidan 1, 2, 3 startbatteri plus, bodisbatteri plus och minus. Det är gemensam minus för plus till startbatteriet och plus till bodisbatteriet. Det är alltså tre kablar som är kontakterade till EBL. Och det kan ni se på den här ritningen. De tre kablarna. Startbatteriet har röd kabel. Och bodisbatteriet, märk väl, och det är lite konstigt, men den har svart kabel. Färgen är svart. Det brukar vara minus. Men det är alltså plus till bodisbatteriet. Och den tredje, minus, är brun. Så att det är de här tre kablarna som ofta sitter till EBL då, som ni ser på den här bilden. Ja, om vi nu vill uppgradera till en Victron då. Så det vi gör det är att vi tar minus och plus ifrån vår solpanel. För de kommer in då på plus och minus här på de två övre. Och kontakterar dem i vår Victron som är under PV plus och minus. Så de lyfter vi alltså därifrån direkt till plus och minus. Sen matar vi ifrån batteri här. Victron, utgång till batteri. Direkt till bodisbatteriet med en säkring vid batteriet på 20 ampere. Så då har vi bra laddning till bodisbatteriet. Jaha, tänker vi. Men startbatteriet då? Den fick ju laddning förut. Ja, den fick den ju. Den fick ju det ifrån den här. Och det är ju röd kabel, svart kabel, brun kabel. Röd kabel plus startbatteriet, svart kabel, bodisbatteri plus och brun kabel minus, gemensam minus då. Då har vi en sak här som heter Votronic Standby Charger. Och ni ser här, start, board, plus, plus. Då tar vi alltså direkt ifrån den svarta kabeln. Kommer vi in på plus
board här. Och sen starter plus röd kabel till start plus. Och den här standby-chargen, alltså laddaren, den skickar en puls. Den ser till att inte startbatteriet går in i självladdning helt enkelt. Så att han håller den igång. Den här däremot laddar ju bodisbatteriet. Om du har ett djupurladdat bodisbatteri så laddar ju den väldigt bra. Den här håller startbatteriet igång med puls så att den inte hamnar i självurladdning då. Så att precis som jag sa, vi lyfter alltså den bodisbatteriets plus svart kabel till plus board som det står där. Sen tar vi röd kabel, startbatteriet till start. Och sen kan vi skippa minus där. Det är bara att isolera den. Sen tar vi bort den där helt enkelt ifrån vår EBL. Vi kan ju ha den där var kvar, absolut. Men behöver man utrymme för den här så byter man bara plats med den där. Och skiftar kablarna precis som jag har visat då. Och det här fungerar bra, och märk väl nu, det här fungerar bra om vi har bodisbatteri med blysyra, alltså gel eller AGM eller ett blött blysyrabatteri som bodisbatteri och startbatteri. Då fungerar den här jättebra. Jaha, tänker jag, men har vi ett litiumbatteri då som vi laddar med den där Victrons MPPT som bodisbatteri och blydelsbatteri då som startbatteri. Ja, hur gör man då då? För märk väl, det funkar bara, den här fungerar bara med bly som bodisbatteri, alltså AGM eller gel eller vanligt blött, och startbatteriet som har bly. Då fungerar den där jättebra. Men om vi har då litiumbatteri då, då får vi alltså, om ni tittar på den här bilden, så får vi alltså ha en regulator till vardera batteri. Det vill säga vi får ställa in Victron-regulatorn till litiumbatteri och den andra regulatorn till det vi har som startbatteri då. Vi parallellkopplar alltså ifrån solpanelen som ni ser på bilden till två regulatorer som har varsin utgång, batteriutgång till varsitt batteri. Och det är det här jag gör. Jag hoppas jag fick det här förståeligt nu med den här som ofta sitter. Och den här är ju, ja, som jag tycker är ingen höjdare faktiskt, som ska ladda våra batterier ifrån solpanelen. Botronic, den sätter vi då som en liten standby-laddare till vårt startbatteri då. Och den här laddar då vårt bodisbatteri perfekt, optimalt. Ja, jag hoppas ni förstod det jag beskrev och informerade om. Den här saken som många gånger är förinstallerade i våra husbilar, det är ingen bra laddare helt enkelt vad jag tycker till våra bodisbatterier och startbatteri. Utan vill vi så uppgraderar vi ju då, precis som jag sa, till en Victron som vi senare då förser startbatteriet med en puls som håller startbatteriet vid liv då, så den inte går ner i självladdning då. De här två produkterna hittar ni i webbshoppen. Det står lite mer där angående just den här saken som jag gör för att ha laddning till startbatteriet när vi byter ut den här. Den här laddar ju då direkt till bodisbatteriet då ifrån solpanelen för bästa prestanda då. Och som jag sa, det går inte att ha den här om vi har ett litiumbatteri som bodisbatteri, utan bodisbatteri och startbatteri behöver vara samma, det vill säga bly, AGM eller gel och så vidare, men inte litiumbodisbatteri och ett blybatteri som startbatteri och använda den. Då
då funkar det inte. Jag hoppas ni förstår. De här sakerna finns på webbshoppen. Jag har satt upp ett paket med de här två till exempel om man vill uppgradera. Och givetvis så får ni ju jättegärna komma hit om ni vill att jag ska ta väck den här så att ni får bättre laddning ifrån en Victron. Som vi senare laddar då. Jag kopplar ju då startbatteriet till den här så att vi håller den vid liv om vi står länge och till exempel frikampar. Det var allt mina vänner. Ha det gott. Hoppas allt är väl. Tills nästa gång. Vad brukar vi säga? Kör snyggt. Ta hand om varandra. Hej då.